tror du ska sitta där nämligen. Så ja, titta, titta. Nu händer det grejer. Välkomna tillbaka till lite Pixark på kanalen. Jag står på mitt hus. Jag har faktiskt grindat lite offline. Jumbo har hjälpt mig en hel del. Min gubbe, lite uppgraderade grejer. Jag hade tur att hitta lite koppar, vilket betyder att jag har faktiskt fått ihop, nu ska vi se här, lite kopparvapen. Svärd, koppar axe, koppar pick. Så där är vi set. Det känns som, i alla fall for now, tänkte vi skulle försöka att mina lite idag kanske och hitta lite, se om vi kan hitta lite nya grejer. Men en sak som jag hade tänkt, det är att försöka tämja en sån här rackare också. Och det man gör, om jag har förstått det hela rätt, det är att man skjuter han med en pilbåge med sleepy arrows. Sen fyller vi han full med narcoberries så han inte vaknar. Sen så ger vi han mat så att han inte svälter ihjäl, utan han käkar under tiden då. Jag hade faktiskt en igår, men den är borta idag, så att jag tänkte vi visar på i en video helt enkelt istället hur vi går tillväga där. Så att nu är han unconscious och som ni ser under honom så är det en taming bar, så han håller på att tämjas nu. Och sen kan vi flyga. Så medan han ligger där egentligen, så varför inte passa på att mina lite? Jag tänkte att jag skulle bara egentligen ta mig rätt in här. Ja just det är ingen dum idé heller, för att någonting som man kan göra i detta spelet, det är en helmet. Det är alltså en candle helmet. Det gör så att vi kan se i mörkret med. De vill jag inte ha med mig. Den vill jag gärna ha på mig. Frågan är, hur tänder vi den här rackan? Det kan vara att man måste ha ett candle. Hur craftar vi ett candle? Candle gör vi med chitin. Och då tror vi behöver en mortel. De heter ju mortel. Yes, då hade jag redan mortel. Mortar heter det visst. Och då behöver vi rock. Så om vi börjar där, helt enkelt. Vi kirrar lite sten. Så någonting. Sen tar vi en mort och fixa en sån. Fast jag behöver inte det så jag nu, för att lampan är ju faktiskt tänd. Om vi gör så. Så jag behöver inte fylla den, men varför inte ha en mortar och sån här ändå. Här har vi en workbench och här har vi en smälter. Smältern använder man för att till exempel göra copper ingots. Jag hittade ju bara orsen igår. Och sen så smälter jag ner dem till ingots så att man kan göra de nya. Ja, alltså pickaxen och så vidare. Jag tror vi ska ta oss lite neråt. Bara för att se hur djupt vi... Om det händer något, ju djupare vi går, om man säger så. Och ni som har spelat Minecraft vet att man bygger en trapp neråt. Ah, det blir kallare här nere med. Det är ju lite negativt. Då kanske vi ska... Kanske inte ska vara här nere då, för att då kommer jag nog inte överleva. Så enkelt är det. Om vi gör så, vi gör så. Så gör vi så. Vi fortsätter väl rätt fram istället, se om vi hittar något annat material här inne. Ska faktiskt kolla hur det går med min... vad de här nu än heter. Jag kan inte ens uttala det här. Pteranodon. Han har narcos. Han tämjer fortfarande. Och han har berries. Så det räcker. Och mat så det räcker.
Så det är bara att avvakta, så kommer han nog strax att vara min, helt enkelt. Jag antar att jag fryser här inne med då, fast jag inte är så lågt ner. Vi är ju på level 98 nämligen, och trots det så fryser jag. Jag undrar vad vi har för, om vi kan göra lite nya kläder. Om vi säger cloth heter det ju, men om vi söker på gloves till exempel. Så har vi leather gloves. Så jag ska bara kolla här, vad har vi här? Leather coat, leather pants, cloth boots. Så boots och gloves kan vi göra faktiskt. Om vi gör dem och boots, så tror jag att vi är lite bättre gearade i alla fall. Jag vet inte varför, jag har bara gjort hälften innan. Vi byter ut dem. Sen har jag ju cloth, nej, copper helmet till och med, som jag hade över. Så att lite till copper hade inte varit dumt att hitta kanske. Jag tror vi tar oss lite neråt ändå, trots att vi fryser. Vi får se hur det går. Här hittar vi något. Det var flint bara. Där är någonting nytt. Kol. Nice. Hittills har vi bara använt trä som fuel. Så att coal är ju inte alls dumt att få tag i faktiskt. Det visste jag inte ens att det fanns i detta spelet. Det är väl lite det som är kul med spelet. Att man faktiskt hittar nya grejer hela tiden. Det var mycket med. Ja, det är iron. Och coal. Shit, jag hittade det värsta. Fan, det gäller att man har ögonen öppna. Jag kopplade inte ens att jag hade två material inne. Det är nog därför jag fryser. Nu kopplade jag. Jag är ett snowy biome också. Det är därför det är kallt. Det ser man högst upp till vänster där nu, insåg jag. Men shit vad nice. Det här är skitmycket grejer att mina. Rejäl grotta hittade jag här. Både flint, coal och iron. Och iron kan vi säkert göra uppgraderade yxor och vapen och så vidare med. Om man kollar på Minecraft till exempel, så är ju det någonting som man använder, ja, mest av allt nästan. Efter diamond givetvis, men man kan använda iron till så himla mycket. Jag antar att det är liknande i detta spelet med. Man lär kunna använda det till väldigt, väldigt mycket olika grejer. Det tar aldrig slut. Om jag har fattat rätt också i detta spelet, så har man aldrig någon durability. Däremot så tar jag väldigt mycket skada nu, så att jag tror jag får pinna uppåt här igen. Så jag inte har ihjäl mig själv. Jag är nog kall nu, känns det som. Stelfrusen, kan inte springa. Vi tar oss upp och kollar lite hur det går för min buddy här framme. Och är det så att ni hör någonting i bakgrunden, så sitter, det är min son, sitter jämte mig och kikar lite och har det mysigt. Sitter med pappas telefon. Och det är nog ganska uppskattat ett tag. Nu ska vi se, kan jag använda coal här idag? Det borde jag kunna, ja. Och sen har vi iron ingots. Om vi tar light fire och 88 ingots. Det tackar vi inte nej till. Shit. Se, vad är det här då? Gasoline. Leather barrel of oil. Glass kan vi göra också om vi har sand.
Iron Ingot, ja precis. Och där har vi Petra Petern and the Enderdon färdig. Titta, här kommer han. Som en redan hjälte. Se om vi kan rida honom. Kommer med dig. Kom då, gubben. Just det, jag behöver en sadel. Vi ska se. Sadel. Formia, Parasaur och Patchy. Och där har vi den. Så lite wood till. Sen vi hade lite snabb wood att ta någonstans. Det är nog bara här ute då. Antar jag. Nu borde vi ha tillräckligt. Om vi tar saddle, craft. Och så sätter vi dig där så länge. Eller där. Eller gick inte? Nej. Se om vi kan accessa hans inventory. Så att vi kan sätta på den. Jag tror du ska sitta där nämligen. Så ja, titta, titta. Nu händer det grejer. You are freezing. You should find some warmth. Om vi gör så här. Du kan ju inte. Där. Där blir skitbra. Om vi gör så här då. Kan vi tända dig lite så jag blir varm eller? Känns inte som att jag blir det. T-Y-T. Här ska vi se. Whistle attack this target. Play mode. Whistle follow. Whistle follow one. Whistle stop, stop. Whistle attack. Blah, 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 blah. Whistle passive. Okej. Okay. Follow. Nej, inte du, Dodo. Passive. Nu kommer ju han följa efter. Stopp. Stopp. Så ja. Det är han där uppe jag vill ha med mig. T. Follow. Ja, den står ju redan på follow. Det är jag som är dum. Sorry. Vi ska se vad som sägs här. Yes. Kalas, kalas. Oj. Bort med den igen. Nej, försvinn inte. Så ja. Vi ska se. Sen kan man till och med styla lite. Swish. Oh, jäklar. Är det en griffin som simmar? Eller vad var det? Tjena. Han såg ju brutal ut. Och kika här. Alltså Jumbo. Här nere bor Jumbo. Och han levererar alltså. Han är till och med där inne unconscious då. Undrar hur det går. Nu följer ju allt mig. Sluta! Whistle stop all. Tack. Det är fett, nu kan vi börja utforska lite grann också. Se lite. Ja,
så tog stamina slut givetvis. Det tänkte jag inte på. Så vi dyker. That's fine by me. Tror jag ska dra ner här och mina nästa gång lite istället för att hålla mig där uppe. För att eller gå på sidan där, för här är det inte kallt. Om du ställer dig där så ställer jag mig här. Sen går vi in här. Ska vi se, var är mina blocks? Där kan vi lägga in lite blocks. Dig också. Kanonfint det. De kan vi droppa, för de vill vi inte ha. Sen har jag här lite fiber och såna grejer. Här inne har vi, och vi är lite random grejer. Vi stoppar in er där så länge. Så blir väl bra, tror jag. Jag har inte hunnit visa huset knappt. Kan du stanna här nu? Vad tryckte jag? Där. Whistle stop all. Whistle stop one. Whistle stop all. Du ska sitta här och bara sitta och vara snäll och tyst. Stanna. T, stopp. Nej, den fattar inte. Den får väl hänga med då. Det är inte mycket annat att göra. Nöt. Jaja, vi kollar smältern. Där. Kolla, fasiken vad gött. Jag undrar vad vi kan göra med iron. Vi tar oss en liten kik. Vi tar en gram. Nu är jag för varm istället. Alltså detta. Om vi står här någonstans då. Så. Sluta nu. Engrams. Iron. Om vi kollar här. Då är pickaxe nästa steg. Men det är fasiken i level 40 alltså. Det är en stund kvar dit. Kan man ändå påstå. Har jag någonting redan som jag lärt mig? Nej, det har jag inte heller. Så att det... Visst, det är skitbra att hitta iron, men jag kan inte göra så mycket med det än så länge. Access inventory. Hur mycket är kvar? Det var nog alldeles. Då tänker jag att vi tar ut coalen, för det är onödigt att slösa på där inne. Eller i alla fall, det kan faktiskt ligga kvar, men jag behöver inte låta den vara på så det försvinner. Mina ägor, eller mina dyrbarheter har vi här inne. Vet knappt vad det där är och vad det där är, men det får ligga så länge. Den ska vi ha på oss, de kan vi stoppa in här så länge. Så! Jag fattar dock inte hur vi får han att sluta följa efter, men skitsaksamma, han får väl hänga på då. Jag har ju visslat att han ska stanna, men han gör inte det ändå. Och då är det inte mycket att göra. Och nu kommer det något annat skit här med. Har inte ihjäl min petapetetetan. Man kan ju fightas på de här med om man drar till med en sån, vet du. Se på tusan. Det gick ju bra. Kan du nu ta och sätta dig här? Follow distance medium. Alltså jag fattar inte. T. Follow, nej. Stop all. Eller T. Stop one. T. Neutral? Nej. Passive? Och stopp. Där har vi det. Nu löste vi det. Tack så tusan. Men jag tror vi gör så att vi avrundar avsnittet faktiskt.
Jag ska försöka spela in lite mer så att jag inte gör riktigt lika mycket mellan avsnitten. Det var rätt mycket denna gången faktiskt. Men jag står här med min petetätetätetadon som är skitnice att ha med sig. Jag hoppas inte han dör denna gången, för då får vi tämja en ny igen. Men glöm inte, likea videon, prenumerera och lämna gärna en kommentar om vad ni tycker om spelet. Själv tycker jag det är supermysigt att springa runt i, och som sagt, man lär sig mycket nytt hela tiden och det händer nya grejer. Så att jag hoppas att ni vill följa denna serien, och annars så går vi tillbaka till heltid Fortnite givetvis. Kommer som sagt inte sluta med det. I love it, I love it. Om inte annat, ha det!